Ja, är den röda? Felix Mattsson från Orion som tar ledningen här i den första kurvan. Kommer ut på andra rockan. Han är följd av Milton, Åberg och William Åkerman. Men det är Felix som har en ryggledning här. De rullar ur den andra kurvan. Det har blivit ett fritt fält. Men de yngre åkarna här i dagens första V-final. Felix, går du in på sista rockan? Då ska om inget händer kunna gå ohotad in över mållinjen i denna V-final. Milton menar jag ligger här på andra platsen och William går nu in i sista kurvan. Kan du vara med lite och applådera och hurra här? Jag är glad att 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 jag är glad att